Hej, trevlig födelsedag. Jag har haft paus i några dagar på grund av inget wifi. Jag har varit ute och festat lite, både på fredag och på lördag, bränt bort lite rost. Men så jag har en hel del luckor att gå igenom idag i den här kalendern från H&M. Och jag har redan sminkat mig lite, jag har färgat de här så där har jag inget. Men som base använder jag MAC Studio Radiance. Som jag blandar med deras strobe cream då. Och har ganska tjockt lager på i ansiktet. Och sen har jag, på ögonlocken har jag den här Airy. Från min älsklingspalett of all times. The Spectral Palette från Linda Hallberg. Jag har nästan den på nästan alla dagar. Och sen på ögonfransarna så har jag min favoritmascara. Det är Miss Manga. Jättebra. Jag har ganska långa ögonfransar. Men med lite mascara så blir de ännu längre så att säga. Och nu då så tänkte jag, har jag fått idag, luckan idag. Så jag har fått den här rosa glitterskuggan som även finns i den här från H&M Pop of Neon. Där är tre stycken, där finns den också med. Men jag har använt den jättemycket. Ska se hur det blev med den här lila ögonskuggan. Jag har ingen aning faktiskt. Så den sätter vi lite på. Så. Det är så här som jag nu har haft lite olika varianter när jag har varit ut. Lite olika av de här glitterskuggorna med någon bas. Det behövs inte så mycket mera. Och det är ganska effektivt faktiskt. Så. Ja. Så det var en av grejerna jag har fått i de luckorna som jag nu har öppnat i smyg. Och sen fick jag ett sånt här läppstift som är lite sådär rosa beige. Jag kommer inte tro jag har det idag. Utan jag kommer istället att använda en annan grej som jag fick ett till sånt här glittergloss. Jag vet inte om det syns hur det glittrar. Men där är lite sparkles så jag kommer sätta det på istället idag. Trevlig första som sagt. To my daddies, wherever you are.